Till mig? Nej men. Vad kan det här vara? Congratulations for surpassing 100 subscribers. Så har vi en play button. Otroligt. Nej men, tack så mycket. Ja men, wow. Det betyder verkligen jättemycket det här. Jag skojar bara. Tack så jättemycket för 100 subscribers. Det är stort och ja, det känns bra. Det var bara ett år sedan jag fick det och jag har inte gjort en video på det här. Det känns bra. Men jag tänker så här, 2019, det är mitt år. 2019. Jag vill inte tro på för stort, men jag ser så här. 1 miljon subscribers till sommaren liksom. 2019. Ja, vi löser några. Nu drar vi igång den riktiga videon. Jo, hallå tillsammans. Hej menar jag. Och välkomna tillbaka till en ny video. Trevligt att ni är här. I dagens video tänkte jag kolla på lite djur. Och inte vilka djur som helst, utan lite katter och hundar. Frågan är egentligen, vilka som är bäst? Är det katterna eller är det hundarna? Vilka är roligast att kolla på? Jag har inte så mycket mer att säga utan att vi... Ja, jag har klamyd. Just det, jag har ingen clementin. Be right back. It's clementine time! Sen. Ja men. Vad gör du? Stackars katt alltså. Oh. Who knocked over my onions? You! Stackars katt. Du ser livrädd ut du. Oh. Men vem har ens... Vem planterar lökar i köket? Inte jag i alla fall. Jag blir bara mina clementiner. Det kanske är mandarin. Käften! Nej, hallå, det är faktiskt inte samma. Käften, säger jag. Käften! Nej, nu blir jag arg. Yelled at him for being on the counter. Now he's taunting me. What you gonna do about it? Get wrecked, boy! Eller girl, faktiskt. Det var lite kul. Av vad, jag har 100 subscribers och jag har vunnit en Oscar. Säg någon som är mer lyckad än mig. Elon Musk. Psh. Donald Trump. Psh. Min lillebror. Psh. Det är dags. Nej! Okej, jag får väl äta en banan då. Vad gör du? Det är jätteosatisfying. Jag blir jätteledsen. Nu ska hålla på. Kör då. När man tror att hundmaten är en kattlåda. Schapow! Au! Bitch, jag ska ta sönder dig. Ja men kom då. Din mamma. Nu är jag. Sluta. Okej. Okay. Sluta. Sluta. Nu. Mm. Men man måste ju tvätta händerna innan man äter liksom. Speciellt om man lapar och äter med munnen bara. Nämen! Uh-oh. Nani? Next. Banan, det funkar inte. Nej. Jag äter så här från mig nu. Cat breeds. Asshole. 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 Mm-hmm. That's good.
Nej. Ah, nice, jag har 5 minuter kvar på mig liksom. Jag behöver inte stressa alls. Sen bara, psych, think again. Alltså, när katter gör så här, man bara, varför har jag en katt? Och sen gör de så där och man bara, varför har jag en katt? Liksom. Ja, men. Ett glas? Det måste jag äta. Men det går inte att äta för det är glas. Vad gör man då? Jag kastar i marken och sen skyller jag på dig. Nu ska jag öppna min clementin. I dagens ös. Vi slutar där. Den där hunden mår inte bra i alla fall. Den där hunden mår inte bra. Jag mår inte heller bra förresten. Clementin. Aj, aj, aj. Ja, det där var inte värst bäst. Åh, men titta, en clementin. Åh, Och det där, varför jag har en Oscar och inte du har en. Eller hur? Nej, vad håller du på med? New perspective, wow, neck pain, wrong. Need new angle. Oh, hello there. Jag ska också dra den. Hallå, alla subscribers, vart är ni? Åh, där är ni, tjena. Tjena grabbar, jag undrar om du har en... Nej, cykel från! You spin me right round, baby, right round. Men inte lika bra som jag spinnar den här. Och inte lika bra som jag spinnar. Oj. Ja, vad gör du? Släpp mig. Varsågod när du är Barry. Släpp mig. Aj! Du. Nu blir jag glad. Du skulle bara våga. Din morsa. Inte min morsa. Vad snackar du om? Du har en morsa. Nej, det var droppen. Nu går jag hem. Kom då. Jag säger till mamma. Ja, spring hem till mamma eller? Ja, jag ska hem till mamma. Nej, jag tänkte väl. Skulle jag Nu räcker det. Nu ser det ut. Nu är det glad. Hej då. Frågan är ju vad jag håller på med. No, cute, no. Oh. Next, clementin. Skal. Ska du inte äta det där förresten? Jag hoppade men jag kom inte uppåt. Vad är det för något? Gravitation? Nej. Cat. Boom, oh. Han dog lite. Men det är därför man inte klättrar på barnvagnar. Jag vet inte. Om den anledningen... Om det... Och sen man ska... Om du har... Have you ever had a dream where you had... Don't... Jag kan också göra så. Tjena. Ingen aning om vad det där var. Men här ska jag klättra in. Nej men här kan jag vara. Ja, okej. Okay. Nu ska jag ut igen. Ja. Nej, det var inte så smart. Aj, okej. Okay. Nu kör vi och sen snabb. Okej. Okay. Nej, du vet vad. Jag orkar inte mer. Jag ger upp. Det var lite kul. Tjena, hej, hur är det med? Aj. Sluta bråka nu, grabbar. Som min mamma brukar säga. Nej. Nej. Som mig här, kolla. Kan jag lova. Det är roligare om jag... Men hallå, du. Ah, tjena. Joel här. Tänkte bara säga att... Okej, där var den där videon slut. Trevligt att du har kollat. Vad tycker du är bäst? Tycker du katt är bäst? Kan du ha en like? Tycker du att hund är bäst? Kan du ha en like? Tycker du att jag är bäst? Kan du ha en... Ja. Hoppas du tyckte om den här videon. Hoppas ni är tillbaka nästa vecka. Jag laddar upp en gång i veckan. Det skulle jag göra förra året också, men det gick inte så bra. Så vi säger så. Hej då! Nej mamma, jag har inte klamydia. Det är bara de nya kalsongerna som kliar. Jag måste gå. Det är det. Videon är slut. Vad gör du här? Vad gör du här?